Det är nästan en liten ärofylld titel att få kalla sig själv för sopgubbe. Det är lite ärofyllt för att vi har gått igenom våran rit, vi sopgubbar. Nu ska jag fått ett lakvatten i munnen och blivit döpt i sopvattnet. Så jag menar, det är det som ingår för att bli en sopgubbe.